Jag vet inte hur mycket jag kom tänkt med Dajan. Alla Dajan och alla Kapitän är skitmän. Kan du skriva in att jag har... Ja, men det är så... Jag vet inte hur mycket jag kom tänkt med Dajan. Och en gång jag har en mannfrihet som är kommit på det här. Jag har en sån vart. Fred, Det är inte mer. Det är inte mer.
Bueno, venite. Oh, ah, sì, chi è?